Tack. Ja, Vasaloppet var inte riktigt vad man förväntade sig. Det var tungt på mitten där. Det var ganska blött. Och det kan man väl tänka sig att dra paralleller till det här projektet också. Det har inte alltid varit helt enkelt. Men vi är på god väg. Men det jag ska prata om idag är i Kaj 16. Där vi har jobbat med 3D-kablage, statshantering, egenkontroller, checklister, PM och mängdavtagningar. Men vem är jag då? Jag heter Johan Josefsson. Jag är BIM-ansvarig och elkonsult på Railers. Jag sitter på vår avdelning Buildings i Göteborg. Och jag är väl aktuell för... Vi är med i projekt Kaj 16. Vi kan se det där nere vid kajen. Där har namnet. Vilka är Railers då? Kanske inte alla som har 100% koll på det. Vi är 3300 teknikkonsulter. Vi finns i Sverige, Norge, Finland och Abu Dhabi. Vi är uppdelade i 4 divisioner. Buildings, Industry, Infrastructure, Energy och Telecom. Projekt Kaj 16, som säkert många av er har hört om tidigare. Det är ett hus på 30 000 kvadratmeter bestående av kontor och handelsytor. Det är Vasakronan som är vår beställare. Vi har just nu i etapp 3 så har vi entreprenör Vestia. Och vi har Railers med konsulter och vi har elentreprenör Elektrocentralen. Nyckeln till att vi jobbar med Total BIM-konceptet i det här projektet har varit att Vasakronan har höga mål med att driva projekt digitalt. Och vi har också haft turen att vi har en entreprenör som inte är bakåtsträvande och är öppen för möjligheter. Och det hör ju inte till vanligheten på elsidan kanske, så det där har vi tur. Så här ska projektet se ut när det är slutfört. Just nu så är vi i det här skedet. Vi har gjort pålningen, vi har gjort källare och vi håller på att resa stommen. Vi har gjutit trapphus. Och så här ser det ut idag. 2 dagar sedan soligt, det var inte så soligt i morse. Men vi har sol med er, tror jag. Men när vi började med Kaj 16 och projekteringen så vi projekterade i Revit. Vi har gjort det länge, vi har gjort det sedan 2010 och vi har gjort allting i 3D också förutom de här strecken. Det är där vi alltid har fallerat i att kunna gå hela vägen med 3D. Vi har inte kunnat producera 3D-kablage och vi har haft entreprenörer som vill ha det som det alltid har varit. Och det är så här man förstår en ritning. Det är mycket schematiskt. Det är mycket textande. Men jag och min kollega Daniel som är uppdragsledare, vi gav oss tusan på att vi vill testa. Vi vill testa någonting nytt. Och eftersom Masiar är stenhård med Vasakronan och projekt och strategin i Total BIM-andan så fick vi bara köra på och försöka lösa detta. Men så här ser det traditionell ritning ut. Vi har mycket textande, vi har littran,
Och vi har kablar. Och så här ser det ut i 3D-miljö i Streambeam, där vi har översatt egentligen alla de här elementen som vi har i en vanlig 2D-ritning till en 3D-miljö. Så vi började titta, vad har Revit för inbyggda funktioner för el egentligen? Kan vi nyttja dem? Ja, men det kan vi genom power-funktioner, då vi kan koppla uttag till rätt central. Vi kan koppla dem till rätt grupp. Sen får vi också från familjerna får vi förklaringar. Vi får höjd över golv, vi får plan och allt det där. Så när vi presenterar det för entreprenören på det här sättet, då vi har tänkt innan och tagit upp de värsta scenarierna som de kan ställa frågor till oss, så har vi varit välförberedda och de har mottagit det väl, skulle jag säga. Och resultatet här är första elmodellen med 3D-kablage som vi vet om. Och vi har egenutvecklat Addin för 3D-kablage-projektering. Och vi har entreprenören med på tåget. Och lite tankar att ta med sig som vi har upptäckt är att man ska inte göra det för olikt så som man har jobbat tidigare. Vi har folk som sitter och ritar i 2D fortfarande, och vi vill inte att bryggan däremellan ska bli allt för stor. Så när vi utvecklat Addinet så har vi verkligen försökt se hur vi jobbar idag, och kan vi göra det så likt som möjligt men ändå producera den här produkten. Och sen har ju en stor del varit att mappa upp parametrar rätt så att all information finns med på objekten. Och vi har även fått utforska Revit ABIT mycket och dess möjligheter. Så det är bra att man har kollegor som blir rastlösa på föräldraledighet och sådär. Då utforskar de saker. Vi har också jobbat med MMI som flera andra. För någonstans så upptäckte vi att status på en ritning måste vi översätta till objekt som följer taktzoner. Vi kommer behöva leverera delar ur modellen i olika skeden. Bottenplattan var vi tvungna att leverera mycket tidigare än alla andra saker. Så då har vi fått bryta ut det och jobba med olika MMI-statusar. Och det som vi har då som bygghandling är 400. Men innan det så jobbar vi i projekteringen med mycket mer tidigare statusar egentligen. Där vi kommunicerar inom projekteringen. Och sen så går det ut som produktionsunderlag. Det vi också har stött på frågor kring då är hur ska vi lösa PM när vi inte molnar på en ritning? Och det är en relevant fråga. Och där fick vi också fundera några varv. Kan vi ha en gammal modell som man jämför mot? Det kunde vi inte, så då fick vi bygga ett till add-in i Revit. Så varje gång vi flyttar ett objekt som har 400 så får vi upp en fråga. Vill du lägga det här som ett PM, ja eller nej? Och det kan vara ändringar av parametrar eller annat också. Och då väljer vi direkt vilket PM vi vill. Och så skjuts det in på objektet med ett PM-ID. Och vi får en datumstämpel. Och vi får att den har MMI-status 400. Och den har gått ut som produktionsunderlag. Så skulle vi göra en ändring på ett 400-objekt så får vi den här snurra. Och vi får in dem och kan filtrera ut de objekten som ingår i det PMet. Så.
Och där har vi då skapat också PM-vyer för entreprenören. Så de kan hålla koll hur det såg ut tidigare och hur det nya utseendet är då. Och sen kan vi tilldela den till rätt person egentligen. Sen så utför de och de monterar och de bockar i checklistorna att det är monterat. Och det gör de tillsammans med en bild att det är utfört. Och det här objektet vill vi nu då få in att det är byggt. Så då har vi lånat ett add-in av Jonathan på byggstyrning. Mycket add-ins här. Men därifrån då så kan vi synka in från checklistan, kan vi synka in till Revit att vi har status 500 på det objektet. Så nu har vi fått en loop där vi har liksom från produktionsunderlag, om man behöver ta vägen via PM eller om man direkt kan gå att det är byggt och relation. Och sen har vi ju även parametrar för det här. Och vi får även med att om det är någonting som ska ändras som är byggt, så blir ju det en extra kostnad i kalkylen. Och det kan vi också få med oss. Sen har vi även jobbat med mängder. Och vi har fått en uppsättning av Power BI-sidor. Här kan vi bland annat få ut objektmängder. Och då har vi sorterat per system och zon. Vi har även lagt in produkt- och artikelnummer. Lite förklaringar till dem och antal får vi. Och vi har även länk direkt till det stream-objektet. Vi kan även få ut kabellängder i och med att vi 3D-modellerar alla kablar. Så då får vi ut vilken central, vilken grupp, vilken kabeltyp, vilken längd och vilken zon. Så blir det superenkelt för entreprenören att beställa. Nu tänkte jag hoppa in i modellen lite och göra lite live-demo. Nästan olagligt att göra detta, men det... Så här ser vi då ställverksrummet. Här har vi huvudledningar, vi har matningar och vi har ju färgkodat alla installationer beroende på vilket system de tillhör. Så här har vi belysning gul och vi har brandlarm röd. Och det ska sägas också att huvudledningarna är detaljmodellerade och vanliga mindre matningar är schematiskt modellerade. Så de följer stegarna, men de går den kortaste vägen ibland och sådär. Så här dyker vi ner och kommer ner i bottenplatta. Och sen kan vi gå bort till en grupp. Då får vi fram vilken central. Vi får fram gruppen. Och vi kan få ut vilka olika kabeltyper vi har på den gruppen. Här hade vi bara 3G 1,5. Men vi kan också få fram de olika grupperna på den centralen. Så det här blir väldigt kraftfullt och entreprenören ser möjlighet att jobba fullt ut med det här på detta sättet. Och vi har även möjligheter att flagga, litrera armaturer och uttag i 2D-byn också. Så där har de ju alla möjligheter. Så här ser det ut med 3D-kablage. Det var det.